presentation av budget. Och genom att vi presenterar budgetarna tillsammans så vill vi också markera att vi är en allians och vi är beredda att jobba som en allians även efter valet 2014, för att då vara de som styr i Borås. Vi har i våra budgetar valt att ha en gemensam inledning, så att när ni börjar att läsa i dem så kommer det vara liknande text. Och det har vi gjort för att markera att allianspartierna är de som har lagt grunden till den utvecklingen som Borås är i. Vi skriver om valfrihet, god ekonomi och socialt ansvarstagande. Den stabila ekonomiska grunden för att säkerställa verksamheten som finns, och vi ser att verksamheterna utvecklas väl. Boråsarna har fått alternativ att välja mellan inom förskola, skola och hemtjänst. Vi har gjort satsningar på folkhälsa, på kultur, att göra staden attraktiv genom att jobba med centrummiljöerna. Resultaten i skolan börjar bli allt bättre. 2010 ligger vi över riksgenomsnittet för första gången på väldigt, väldigt länge. Och vi står inför en ny organisation som vi allihop är lika spända inför, tror jag, både från politik och tjänstemän, och att det här ska bli riktigt bra för Borås. Vi kommer att göra så här under presskonferensen, att vi pratar om alliansens plattform, sen går vi över på varje partis budget och separata prioriteringar. Vi är överens om Vi har diskuterat vad kan vara en rimlig resultatnivå för vår stad, och vi säger ifrån allianspartierna att cirka 110 miljoner kan vara en klok nivå med tanke på hur stor vår totala budget är. De rödgröna lägger sig på resultatnivå på 72 miljoner. När vi la ut ramarna i juni så hade vi vid den första budgeten 80 miljoner som resultat, men efter det så har statsbidrag kommit in och samtidigt har skatteintäkterna ökat, så att hade vi jobbat utifrån det med en nettokostnadsökning på 2,9% så hade vi i så fall haft ett resultat på 144 miljoner. Så det är utifrån det som vi har utgått när vi har lagt vårat respektive budget. Vi tycker också att en rimlig nivå är 350 miljoner i investeringar. Och sen har vi då stabiliseringsfonden på 80 miljoner att jobba med. Det är ju statsbidrag som vi inte använder 2010-2009 som vi har avsatt där för att kunna använda när det blir ett svagare år. Vi anser att resultatnivå på 110 miljoner, investeringar 350 miljoner, det ger en stabil grund för att bygga en bra verksamhet på lång sikt. Så, då har vi kommit till Moderaternas budget. Och jag vill börja med att jag har redan hittat ett skriftfel på sidan 9 under rubriken När du blir äldre. Så står det där i texten att i andra stycket inom äldreomsorgen kommer vårdvalet att finnas kvar. Det ska naturligtvis vara kundvalet inom hemtjänsten som vi skriver om där. Att du är förtydligade.
Det här är en, vilken nivå vi väljer att lägga oss på, 112 miljoner kronor, 350 miljoner investeringsnivå, och att nämnderna får en efterkostnadsökning på 3,4%. Och den sammanfattningen hittar ni på sidan 16 i budgeten. Nettokostnadsökningarna som vi har tittat på ligger på 3,9% med de rödgrönas budget. Genom att vi tycker att 3,4% är en mer rimlig nivå, så sänker vi kostnaden med 25 miljoner. Inflationen är ju på knappt 2%, så här finns det ändå ett utrymme med vår budget att kunna utveckla och jobba vidare med skola, barnomsorg, att man kan, också kan göra satsningar. Vi tycker att man ska se över lokalanvändningen överhuvudtaget nu när vi går in i en ny organisation. Kanske framförallt skola, barnomsorgslokaler. Det kanske även kan finnas möjlighet att sänka de totala kostnaderna för lokaler i och med att vi avvecklar ett antal kommundelar. Vi vill att gång- och cykelvägarna ska göras säkrare, skyltas bättre. Att man ser över överhuvudtaget gång- och cykelvägar och belysning. De rödgröna har med till exempel trollstigen. Men vi tycker från Moderaternas sida att det är viktigt att det finns fler sådana här stråk som man behöver fundera över hur säkert och tryggt det är att ta sig fram i mörker. Ur stabiliseringsfonden använde vi 35 miljoner 2010. Vi har sagt att utav de medlen som är avsatta till kommunstyrelsen, 20 miljoner, så vill vi prioritera utökad trafik till Viared. Det vill säga att vi står fast vid jobblinjen. Tillsammans med den enhetstaxa som vi införs från årsskiftet så ser vi där en sån här satsning på jobblinjen, som jag sa, att utökad arbetspendling får gå före gratisresor till pensionärer. Det kan också vara lämpligt att se över möjligheterna till tvärlinjer, till exempel om man jobbar på Södra Älvsborgs sjukhus, att man kan kanske ha en arbetsledning ifrån Frista så man slipper att åka in till centrum. Vi vill att man startar eller påbörjar ett arbete med att minska storleken på barngrupperna inom förskolan. Eventuellt tillföra mer personal där det behövs. Och att man börjar med de allra största småbarnsgrupperna som finns i Borås. Vi tycker också att man behöver titta på möjligheterna till ett äldrehus i centrum. Varför inte ett äldrehus på samma sätt som man har ett ungdomens hus där man samlar korttidsboende, dagcenter, närstående stöd eller annan äldreservice, till exempel Action och andra verksamheter som de äldre kan ha nytta av. Vi har blivit kontaktade utav äldre som tycker att det är problematiskt med korttidsplatser. Att det finns ute i Frista, Viskafors, till nytta för de som bor där. Hulta Änga är ofta fullbelagt. Att man vill ha något mer centralt korttidsboende också, liksom mer i centrum. Och då kan man kombinera det med annat. Vi har pratat väldigt länge. Viktiga framtidsprojekt är givetvis skola, Simonsland. Det är bostäder, att vi funderar över hur vi bygger, var vi bygger, åt vem vi bygger. Miljöfrågorna står naturligtvis i fokus också hos Moderaterna, och trygghetsfrågorna. Då lämnar jag över till Morgan här.
Tack ska du ha, Anette, och då ska jag prata lite grann om Folkpartiets budgetförslag, och det finner ni i det här vackra häftet med blåklin på. Det är uppbyggt på så vis då att vi har den gemensamma skrivningen, allianspartierna. Sen kommer Folkpartiet Liberalernas budgetförslag med lite text om ekonomi. Därefter kommer då sådana prioriterade områden som vi tar upp, allt från jämställdhet till landsbygdsutveckling. Efter det så kommer det en så kallad resultaträkning där vi diskuterar lite grann om ekonomi. Och sedan i slutet så går vi närmare in på våra prioriteringar, sådana saker som vi tycker är viktigt att lyfta upp. Om vi börjar med de ekonomiska ramarna, så har Folkpartiet ett förslag på att vi ska ha 110 miljoner kronor i överskott. Om man skulle gå efter de ekonomiska ramarna i kommunen så ska ju överskottet ligga mellan 115 och 160 miljoner kronor. Vi tycker nu att 110 miljoner kronor kan vara en lämplig nivå för närvarande. Vi är fortfarande kanske inne i en liten lågkonjunktur där det börjar vända, men vi vill vara lite försiktiga fortfarande då. Investeringsnivån har vi lagt på 350 miljoner, och det är en lämplig nivå då när man tar ett överskott på 110 miljoner kronor. Det här gör att nämnderna får ett tillskott på 3,5%. Och om man tänker på den inflationsnivån som är nu och den löneutvecklingen, så tycker vi att det är en lämplig nivå att lägga. Det ligger lite lägre än det rödgröna förslag. Särskilda satsningar. 20 miljoner till kommunstyrelsens förfogande som vi satsar in i följande vis. Kvalitetssatsning på förskolan. Vi är medvetna om att barngrupperna är stora i stan, och vi vill börja minska barngruppernas storlek. 10 miljoner kronor hjälper inte helt och hållet, men det är en god bit på väg för att fortsätta den här satsningen. Vi vill satsa 9 miljoner kronor till valfrihetsreform inom äldreomsorgen. Och då är det en gå ut och gå garantin, alltså att alla som är äldre och bor på särskilt boende och hemtjänst ska få möjlighet att gå ut en gång om dagen om man vill. Likaså det här med att välja matgaranti, som vi också talat om i Folkpartiet. Att bor du på ett äldreboende eller är du i hemtjänst, så ska du själv kunna välja vilken mat du vill äta och från varifrån man ska få maten. Man ska kunna beställa maten från en pizzeria eller från Spice and Rice eller någon annan ställe. Man ska alltså inte behöva hänvisa till mat som lagas inom hemtjänsten. Sen vill vi satsa 1 miljon kronor till en barnombudsman för att garantera barns uppväxt i kommunen, och att de kan vända sig någonstans och få sina saker stödja barnens utveckling i staden. Ja. Inom investeringar så har vi Skulpturfestivalen. De rödgröna tog bort den miljonen vi brukar satsa per år till det.